Varmt och hjärtligt välkomna alla till Smedjebackens vackra hamnområde och till årets digitala nationaldagsfirande. Jag som hälsar er välkomna hit till hamnen, jag heter Karin Runesson och jag är ordförande i kommunfullmäktige här i Smedjebackens kommun. I vanliga fall är det Smedjebackens kommun, Norrbärke församling, Norrbärke hembygdsförening och Västerbergslagens kulturskola som står som arrangör för vårt nationaldagsfirande på Norrbärke hembygdsgård, en bit härifrån hamnen. Men på grund av coronapandemin så får vi göra i år som vi gjorde i fjol. Och vi får ha ett digitalt nationaldagsfirande. Var ni än befinner er någonstans så hoppas jag att ni alla högtidlighåller vår nationaldag den 6 juni. Det finns all anledning att göra det och tänka på de värden som är så starkt förknippade med vårt land. Fred, frihet, demokrati och mänskliga rättigheter. Det här är någonting som är viktigt att vi värnar varje dag. Jag hoppas nu att var ni än befinner er någonstans, att ni firar i familjen eller för er själva någonstans. Och att ni tänker på hur värdefullt det är att vi har den här friheten i Sverige. Jag hoppas att ni får en riktigt fin och trevlig dag. Gör någonting spännande, gör någonting annorlunda. Var rädda om er och ha en fin dag. Och så hoppas jag att vi alla kan ses och vara tillsammans på det traditionella sättet och fira nationaldagen nästa år på hembygdsgården. Ha det gott alla! So